Attack. Ja, det är skillnad i storlek på den här. Så ingen helst på. Men kan man säga så att i och med att de är födda en vecka för tidigt, att de är en vecka för tidigt utvecklade? Nej, jag tror inte det. Tidigt utvecklade. Nej, för tidigt. Nej, de är för sent utvecklade. Jag tror inte det gör så mycket på sig. För de räknar att det är en vecka för tidigt eller vecka efter. Nej, gör det. Det gör de? Ja. Åtta dagar är rätt mycket som utvecklas på åtta dagar. Det var åtta dagar inte? Ja. Ja, för det är fem dagar före och fem dagar efter de räknas som normalt. Det är inte en vecka, utan det är fem dagar. Men alltså det var åtta dagar innan.